Våren 1941 möttes president Roosevelt och statsminister Churchill på ett krigsskip i Atlanterhavet och skapade Atlanterhavsdeklaration. Paul Berg säger det slik. Roosevelt och Churchill sände ut över världen Atlanterhavsdeklarationen, de två stora angelsaxiska demokratiernas evangelium till en krigshärjet mänsklighet, ett folkenes Magna Carta Libertatum. I 8 artiklar träcker deklarationen upp grundlinjerna för den kommande freden. Den lyder så. 1. Våra stater strever icke efter någon utviding, varken territoriellt eller på annan måte. 2. De önskar icke att se någon territoriell ändring genomfört som icke stämmer med vedkommande folks fritt uttalte önske. 3. De respekterar alla folks rätt till att välja det styresätt de vill leva under, och de önskar att se suveränitet och självstyre genrejst i de staterna som har mistet sin fridom vid våld. 4. Med tillbörlig syn för de plikter som vilar på dem vill de arbeta för att alla stater, stora och små, de som har segrat och de som är slått, på lika villkor ska kunna driva handel och skaffa sig de råvaror i världen som de tränger för sin ekonomiska trivsel. 5. De önskar att främja det bäst möjliga ekonomiska samarbete mellan alla nationer med det för öje att skapa för alla bättre arbetsvillkor, ekonomisk uppsving och social trygghet. 6. När det nazistiska tyranniet är slått ned för gott hoppar de på en fred som ger alla folk möjlighet för att kunna leva tryggt innan sina egna gränser och som ska vara en garanti för att alla människor i världen ska få leva sitt liv i frihet för nöd och frykt. 7. En slik fred bör ge alla människor rätt till att färdas fritt på de öppna havene och oceanerna. 8. De tror att alla folk i världen av såväl realistiska som moraliska grunder må komma till att de tar avstånd från och brukar våld. För de ingen kommande fred kan bli varig så länge de ruster till lands, till vanns och i luften, de nationer som truer eller kan true naboene sina med åtak, menar de att en avväpning av slike nationer må till för att få i stand en varig ordning till allmän trygging. De vill också med alla midler som de rår över arbeta för och lätta för alla fredsälskande folk den uthålliga rustningsbyrden. Med Atlanterhavsdeklarationen gick Roosevelt och Churchill in för människorättsideologin och rättfärdstanken som grundlag för en världsordning omfattande alla folk och alla raser. Atlanterhavsdeklarationen är icke ett verk av verklighetsfjärne drömmare. Det är ansvariga statsmäns och realpolitikers program för en nyordning av det mellomfolkliga samliv efter krigen. Vägen till att vinna freden är staket ut, men ord är icke nog. För att vinna freden må världen efter krigen ha fördomsfria och framsynte statsmän som har både vilje och evne till att bygga upp en ny världsordning i pakt med Atlanterhavsdeklarationens stora tanke att alla människor, alla klasser, alla folk och raser hela världen över har den samma rätt till liv, fridom och lycka. Men ett världsrättssamfund vill bli ett vonbrott och vill få samma skäbne som Versailles-traktatens folkeforbund om det ska byggas på den nationale suveränitetsidén i sin rendyrkade absoluta form. En internationell världsordning kräver att vart folk ger avkall på något av det 19 århundrets ensidig individualistiska nationalisme. Det är inte någon stat som kan säga att den är den rätts- och välfärdsstaten den skulle vara för alla sina borgare. De flesta har en lång väg att vandra för de är vid målet. Vägen fram till ett internationellt rättssamfund är kanske ända längre och den är full av stora vansker. Det kan bli många brustna illusioner. Men vi kan icke ge upp troen på att människorättstanken vill vinna fram till seger också internationellt.
Atlanterhavsdeklarasjonens tanker er gammelt kulturelt arvegods. Her klinger igjen Solons, Platons og Aristoteles' rettferdsidealer. Stoikernes høye etiske livssyn, kristendommens evangelium til alle folkeslag om fred på jorden, naturrettens og opplysningstidens tro på fornuftens makt i menneskelig samliv. Eidsvollsverket vårt og kultur- og sosialpolitikken i det frie folkestyrte Norge er òg et ledd i den halv tredje tusen år gamle striden i Vesterlandene for menneskeverd og menneskerett.